Brännsten. Ja, är det här Dalens mardröm? Förra året då i kvartsfinalserien. Han mäktade bara med att göra 8 mål på Klintsten under den kvartsfinalserien. Hemmalaget för kvällen Dalen. Svänger match här uppe i Umeå. Berätta. Ja, nej men de gjorde mål, vi gjorde mål. Vi gjorde mål, vi gjorde mål, de gjorde mål, vi gjorde mål. Nej men det blev mycket mål. Vad bra. Vad tycker du om din insats? Jo men helt okej. Helt okej. Det är tredje matchen för i år. Känner att konditionen måste upp lite. Jag är ganska trött i slutet, men det är helt okej. Men du gjorde några fina där i slutet? Ja, exakt. Det ska jag göra som jag alltid säger. Nej men ja, jag är nöjd. Sen var det en liten diskussion med domarna där. Vad sa du? Vad gjorde att du blev utvisad? Jag vet faktiskt inte. Jag vet inte. Jag pratar för mycket med dem tror jag. Men sen, jag vet inte. Han blåser igång när jag inte ens var redo. Eller, vi var inte ens redo någon av oss. Så blåser han igång. Jag tycker det är väldigt märkligt gjort. Offensivt. Liten catch-up-effekt. Mm. Men det... Ali var bra. Valdemar var väldigt bra idag. Om vi skjuter så gör vi målen. Och vi skjuter i rätt lägen. Det är kul att se. Nu är det inte många dagar kvar till AIK. De har du en del erfarenhet av. Ja, exakt. Det är ju... Ja, men det är en ny match på onsdag. Det är bara ladda batterierna och fortsätta. Det var ju skaplig stämning här inne. Ja, vad kul för stämning för en gångs skull här i den stora hallen. Tror du vi kan förvänta oss ännu bättre IFU? Ja, garanterat. Det är bättre IFU även fast vi har 200 pers. Men vi lär få en riktig publikfest. Hoppas på det, hoppas på det.